Om Emilia X är där utanför måste jag gå upp och öppna. Tack så mycket. Vem snackar du med någon? Du filmar. Tjena. Stäng här så. Alltså Emilia hatar Oskar. Va? Hon sa det. Hörde inte det? Det sa hon inte. Hon sa inget ord till mig idag. Jag har alltid frågat såhär. Gillar du Oskar? Och sa hon, nej det gör jag inte. Ja, men alltså, hon säger att hon gillar mig bara för att inte göra mig ledsen. Kolla här. Ja, men det är bara... Och det är en kontakt. Oh my god. Jag heter Dr. Bobo. Stäng ner datorn. Nej, aldrig givet. Ta den, Oskar, då. Jag ska visa det är min bro. Oskar, axla dig nu. Det här är... Åh. Nej! Nej! Vi kan inte vara här inne. Ja, men jag kan inte...